Hej, det är ett bildspel om tjänstefördelning i förskolan. Hög 21, en huvudöverenskommelse mellan Sveriges kommuner och regioner, SKR, och Lärarförbundet och Lärarnas riksförbund, som numera tillsammans heter Sveriges lärare. Inom Hög 21 i Kristianstad så valde vi 5 stycken utvecklingsområden. Och vi ska idag titta på det som handlar om förskola och tjänstefördelning. Vi har en riktlinje för förskolan i Kristianstad kommun som bland annat hanterar arbetsvillkor, arbetstid med mera. Och den här riktlinjen upparbetades igen i samband med hökarbetet. Vad är då en tjänstefördelning? Man kan ha den här bilden av bägare. Där vi i den stora bägaren har förskolans alla större arbetsuppgifter samlade i en enda stor bägare. Och de här arbetsuppgifterna fördelas då ut på förskolans medarbetare så här. Så att alla bägare är lika fyllda, men de kan ha olika innehåll naturligtvis. Vi tänker att tjänstefördelning finns i en process. Som startar med principer för tjänstefördelning. Ett dokument som rektor beslutar och som ska samverkas. Och här anges det då hur tjänstefördelning ska göras. Vad som ska finnas med och tid för de här arbetsuppgifterna. Det här blir sedan den färdiga tjänstefördelningen. Som vi kallar ibland ett stort lakan. Här finns alla medarbetare med. Och här finns alla större arbetsuppgifter med och så finns det tid fördelat för de här. Vi kommer tillbaka till den längre fram. Vidare kan man ha principer för schemat. Det vill säga hur ska schemat läggas. Både med hänsyn till barn och till medarbetare. Och utifrån det så blir det ett färdigt schema. Principer för tjänstefördelning tittar vi lite på. De viktiga delarna i det här dokumentet är ju då de gemensamma större arbetsuppgifterna. Och här blir ju undervisning och omsorg, det är ju självklart den största och viktigaste arbetsuppgiften som alla egentligen på förskolan har. Vi har individuella större arbetsuppgifter. Arbetsuppgifter som vissa har, en lufar till exempel, har 3 timmar i veckan. Det är en individuell större arbetsuppgift. Vissa av de här arbetsuppgifterna som är individuella, de görs ganska ofta och då ska de vara tidsatta. Andra görs mer sällan och då tas tiden ur tiden för undervisning och omsorg. Det vill säga när man går ifrån barngruppen för att träffas kring en arbetsuppgift. Planeringstiden anges både för arbetslaget, alltså den gemensamma planeringstiden. Och individuell planeringstid. Kommer tillbaka till den också längre fram. Och facklig tid på förskolan. Det vill säga fackliga ombud som har ett uppdrag på förskolan. De ska ha tid för det fackliga uppdraget. Sen finns det övriga delar i principer för tjänstefördelning. De är lite av standardformuleringar får man säga. Det finns naturligtvis en inledning. Som handlar om att beskriva vad är de här principerna till för. Jo, för att ge likvärdiga förutsättningar. Att de större arbetsuppgifterna finns uppsatta och fördelas. Att det är ett instrument för att göra prioriteringar av arbetsuppgifter inom förskolan. Och så vidare. Och en mängd andra punkter som finns uppsatta. Som har med anställningsvillkor, arbetstid och sånt att göra. Så har vi alltid samma dokument. Nu ska vi kika lite mer på tjänstefördelningen. Själva finessen med tjänstefördelning är att göra likvärdiga förutsättningar för alla medarbetare. Man har en likvärdig arbetsmängd. Så alla som är anställda på full tjänst jobbar 40 timmar. Och då ska den sammanlagda arbetsuppgifterna ska uppgå till 40 timmar. Så man tittar den stora bägaren
och så fördelar man ut dem. Så någon jobbar är precis 40, någon jobbar lite för lite och någon kanske till och med jobbar för mycket. Då måste man ju fördela om arbete från nummer 3 till nummer 2 så att alla ligger på 40 timmar. Det är också viktigt att ha koll på att alla större arbetsuppgifter kommer med. Här finns det lite gråa fält och de symboliserar arbete som visserligen görs. Men det är ingen som har tänkt på hur mycket tid det tar eller om det är rättvist fördelat. Så nummer 1 där, den jobbar ju för mycket. Har en arbetsuppgift som den gör, men den verkar ju vara lite för mycket tid på den så att den spricker, om vi får säga så. Nummer 3, där finns det inget odefinierat arbete, men den jobbar ju för lite. Och nummer 3, den råkar ju jobba perfekt 40 timmar, men det finns ändå en arbetsuppgift som inte riktigt är definierad. Men det är lite tur så har det råkat bli 40 timmar. Det är alltså viktigt att alla större arbetsuppgifter kommer med och finns tidsatta. Planeringstid kikar vi på. Då är det att vi tittar på en avdelning. Vi tänker att en avdelning är 3 medarbetare. Och då har vi de här utgångspunkterna. Att arbetslagsplanering ska vara 1,5 timme per vecka för var och en i arbetslaget. Och det är alltså oavsett tjänstgöringsgrad. Så jobbar någon 50 eller 75% så ska den medarbetaren i alla fall ha 1,5 timme för att kunna vara med på hela arbetslagsplaneringen. Den individuella planeringen är i grund och botten så här att förskollärare har 2,5 timme i veckan. Och barnskötare 1 timme i veckan. Finns det 3 förskollärare på en avdelning så får de dela på 6 timmar. Om det finns en ensam förskollärare på en avdelning så får den 4 timmar. Och sen kan man fördela om den här tiden. Både mellan arbetslagstiden och den individuella tiden. Och man kan fördela om den mellan medarbetare i arbetslaget. Vi tittar på några exempel. Här har vi avdelning A. 2 förskollärare, 1 barnskötare. Alla jobbar 100%. Och här har man då kommit överens om att vi lägger ut det som det står i principerna. Det vill säga att förskolläraren har 2,5 timme enskild planering och barnskötaren 1 timme. Och avslagsplaneringen är 1,5. På den här avdelningen har man fördelat om tiden. Från förskollärare 2 till förskollärare 1. Det skulle kunna vara att förskollärare 1 har ett särskilt uppdrag som kräver mer tid. Och då har man kommit överens om att man gör så här. På den här avdelningen så har man fördelat om tid från arbetslagsplanering till individuell planering. Och på den här avdelningen finns det 3 förskollärare. De får då 2 timmar individuell planering var. Och den sista avdelningen har vi 1 förskollärare och då har den 4 timmar planering. Ni ser att summan är 10,5 oavsett inom avdelningarna. Sen kan vi ha avdelningar som har fler medarbetare. Vi kikar på det. Och då måste ju den sammanlagda tiden bli större än 10,5 timme. Men var och ens enskilda tider, de följer riktlinjer så att säga. Några exempel här då. Här har vi arbetslag, 2 stycken arbetslag med 4 medarbetare varje. I avdelning A har vi 2 stycken barnskötare som vardera jobbar halvtid. Då har de ju en halv timmes enskild planeringstid för den är i proportion till tjänstemängden. Men summan blir ju 12 här. I avdelning B har vi en förskollärare som jobbar 50 och en barnskötare som jobbar 50. Och då blir deras planeringstid lägre naturligtvis och summan blir 11,3. I sista exemplet har vi ett team. Vi tänker oss att ett team på 7 medarbetare har hand om 2 stycken avdelningar till exempel. Då kan tjänstefördelningen göras så här så planeringstid och arbetslagsplanering fördelas ut. Och summan måste ju naturligtvis bli mycket större än 10,5.
Här blir den 22,9 i det här exemplet. Men ni ser att avslagsplaneringarna är 1,5 för var och en. Det är planeringstiden, den individuella, den sänks ju om man jobbar deltid. Det är därför de är rödmarkerade här. Så här kan en färdig tjänstefördelning se ut. Vi kallar det ibland för lakan, för det brukar ofta bli ett stort papper. Vi har alltså medarbetarna där uppe i det färgade fältet. Där står det antagligen namn annars. Här har vi ju då tid för undervisning och omsorg. Det är den klart största arbetsuppgiften som tar mest tid i veckan. Fullt logiskt. Här har vi andra större arbetsuppgifter som förekommer ofta. Naturligtvis enskild planering och arbetsplanering. Vi har en lufare här, har 3 timmar i veckan. Vi har 2 stycken som har facklig tid på förskolan. Och vi har 2 stycken här borta som har lite kökstjänst från GS och hjälper till att få måltider fram. De gröna här nere sen, det är arbetsuppgifter som finns och som är viktiga, men de görs mer sällan och därför tidsätts de inte, för att den tiden tas ur arbetstid man skulle haft i undervisning och omsorg. Men man sätter kryss så vet man vem som gör vad. Här är 2 stycken till exempel som är med i matråd här. Samverkan kring tjänstefördelning är lite viktig. Det är så här att i avtalet så står det att samverkan är en process. Medan vi i Kristianstad tänker att en tjänstefördelning, det är det färdiga lakanet. Men här tänker man att tjänstefördelningen är en process. Så att vi fick uppfinna någonting som vi kanske kallar för Kristianstad-modellen lite inofficiellt för att hålla reda på hur vi ska samverka det här. Så det blir riktigt rätt. Naturligtvis ska principerna för tjänstefördelningen samverkas innan rektor beslutar dem. Och den fackliga tiden ska också samverkas med de som är berörda. Och det är också ett beslutsärende på det. Så skriver man in det i tjänstefördelningen. Och den färdiga tjänstefördelningen då, vad gör vi med den? Jo, den används på 2 sätt nu. Dels är det för att ha koll på att den stämmer överens med principerna. Så det får man också samverka och slå fast att tjänstefördelningen stämmer överens med principerna. Till sist har vi då den individuella tjänstefördelningen. Så här mycket undervisning har Mikael. Så här mycket arbetslagsplanering har Sara och så vidare och så vidare. Då är det så här att de första 3, det är de som är den här så kallade processen. De ska ingå alltså i förhandlingsskyldigheten. De ska samverka så här. Men den sista ska inte samverkas, utan det är en dialog mellan varje medarbetare och rektor. Lite tips. Ha med alla större arbetsuppgifter. Har vi sagt några gånger nu. Ha en så jämn arbetsfördelning som möjligt mellan tjänsterna. Samverka den individuella tiden för fackligt arbete. Och i samverkan så används tjänstefördelningen som slutprodukt i den här så kallade processen. Men vi samverkar inte enskilda medarbetares tjänstefördelning. Det finns ett stöd för det här arbetet i skolboken. Man går in under HR och sen hög 21, så finns här fullt med filer. Här har vi exempel och mallar och vägledningar och handledningar och bildspel med mera. Och det är ett stöd för att ni ska kunna lyckas riktigt bra ute på alla era förskolor. Lycka till från mig! Hej då!